hotellets bar som jag jobbar i. Finns det inte tid för något drömmeri? I mitt trista liv tänker jag ändå. Oj, det var då när jag såg de två. Där kom hon och han och gick hand i hand. De log mot varann, sånt händer ibland. Det var mitt på dagen, ändå ville de ha ett rum mitt i stan där de kunde vara. Ett rum för en dag på ett kärlekshotell. De såg sig omkring, försynt och diskret. Jag gav dem ett rum med gula tapet. Sen vände jag om och gick därifrån. Jag avundas dem den lycka jag såg. Det kändes så svårt, det tog mig så hårt. På hotellets bar som jag jobbar i finns det inte tid för något drömmeri. Men i en sån här trist och grå miljö minns jag ändå de som ville dö. De stannade kvar fram till dagen därpå. Ett älskande par, och vi hittade dem då. De låg hand i hand, deras ansikten log. De såg på varann som de gjort när de dog. Ett rum för en dag med gulna tapet. Där städade jag och gick ner till kaféet. Men ännu idag kan jag tänka på dem. Precis hur det var den stund när de kom. Och log när de gick in i rummet de fick. Det tog mig så hårt, det kändes så svårt. På hotellets bar som jag jobbar i finns det inte tid för något drömmeri. Men säg bara till så har kanske jag just vad ni vill ha.